Hela Sverige ska ha tillgång till snabbt bredband senast år 2025. Det är målet i regeringens bredbandsstrategi från 2016. 98% ska ha tillgång till bredband om minst 1 gigabit per sekund i hemmet och på arbetet. Kommunerna kan på olika sätt främja konkurrensen på bredbandsområdet. En väl fungerande konkurrens driver på utbyggnaden av bredband och leder till lägre priser för kommuninvånarna. Vägledningen innehåller PTS-rekommendationer för hur kommuner ska agera på bredbandsmarknaden. Det handlar om att värna konkurrens och främja utbyggnad när kommuner agerar i olika roller på bredbandsområdet. För att kunna genomföra digitalisering i samhället så måste infrastrukturen utvecklas. Och det handlar om utbyggnad av olika tekniker, både fiber och andra tekniker, ofta i samverkan med varandra. Det digitala samhället skapar nytta för medborgarna på olika sätt. Dels handlar det om att kunna delta, men också om att kunna få nya tjänster, till exempel välfärdstjänster i hemmet. Digitaliseringen skapar också möjligheter för företagande och minskar geografiska avstånd. Kommunerna har en viktig roll när det kommer till digitaliseringen och de agerar på många olika sätt, bland annat som markägare och som tillståndsgivare. För att nå alla hushåll krävs fortfarande stora insatser, både från privata och offentliga aktörer. Jag tror att digitaliseringen är den stora framtidsfrågan. Några exempel på punkter att tänka på och som utvecklas i vägledningen är att en tydlig bredbandsstrategi som utgår från lokala förutsättningar främjar utbyggnaden av nätet. En bredbandsstrategi ger också stöd i andra verksamheter, till exempel vid planläggning av mark. God konkurrens är viktig eftersom det främjar utbyggnad och leder till lägre priser för kommuninvånarna. Grunden för god konkurrens är att alla får lika förutsättningar, till exempel samma tillgång till mark och information. Och det har visat sig att utbyggnadsgraden generellt sett är högre i kommuner med flera nätägare än där det bara finns en. Bra samarbete mellan kommunen och bredbandsaktörer underlättar tillgången till mark och infrastruktur. Utbyggnaden främjas också av att kommunerna tillämpar tydliga transparenta villkor för exempelvis markåtkomst och återställning. När en kommun äger stadsnätet rekommenderar PTS att de ger tillträde till nätet på en passiv nivå, det vill säga till så kallat svartfiber. Genom ett sådant tillträde ökar invånarnas möjlighet att välja mellan olika typer av bredbandstjänster ytterligare. Kommunen har ett viktigt samhällsansvar för att en bredbandsinfrastruktur som anläggs är robust och framtidssäker. En bra miniminivå är branschöverenskommelsen Robust Fiber. Detta är några tips som vi på PTS sammanfattat. För mer information, gå in på pts.se och läs hela vägledningen.